Stockholm Makerspace är en maskinpark som är skapad av medborgare för medborgare. Vi har Sveriges största självständiga maskinpark här, 300 kvadratmeter på KTHs campus. Och här får vem som helst bli medlem och nyttja våra resurser, faciliteter som är allt från laserskärare till 3D-printers. Och vi har en syverkstad där man kan printa t-shirts. Vi har en elektronikhörna där man kan göra prototypering av elektroniska föremål. Inklusive Raspberry Pi, Arduino och liknande. Och sedan så har vi även trä- och metallverkstad inklusive svets och silversmide.